Сіка. Тепер можеш кидати. Кидай, о, полетіло. О. Att utbilda stormpionjärer, det är det bästa vi vet, men det är ganska svårt ibland att få till en sån kurs, för det kräver att vi har 2 veckor ganska sammanhängande med folk från olika plutoner och olika kompanier som ska jobba, och när vi jobbar så frontnära som vi gör så är det ju inte alltid att vi eller soldaterna hittar den tiden. Så det mesta vi gör, det är kurser på grund- och mellannivå. Idag är sista dagen för en grundkurs till en motoriserad skyttebataljon. De har fått alla grunder under 2 dagar. Nu ska de prövas i det viktigaste, GSA, Ground Sign Awareness. De ska röra sig cirka 4 kilometer idag genom en trädlinje. Och vi har minerat ungefär 100 minor i den terrängen. Och det är inte orealistiskt överhuvudtaget. Vi snackar 2-3 minor per 100 meter. Det är ingenting som man skickar ingenjörer på. De är upptagna med trädlinjer som har 10 gånger så mycket minor än så. Så här kan en dag för dem i deras arbete se ut. De är motoriserade skytte, men det vi över idag, det är den här sista sträckan de tar fram till positionerna. Och det är en sträcka där de kan ta många förluster. Och det är absolut dels av minor, men dels andra vapensystem. Och ett annat vapensystem som vi har med idag, det är att vi har drönare som släpper övningsgranater på dem. Så att de har inte tiden att stanna för minorna, utan det här drönarhotet är verkligt. Det vi inte har idag, det är ju artillerield på dem. Det har vi inte lyckats återskapa idag, men hade du lagt på det så hade det här sett ut som det kommer göra för dem när de är klara här och de ska tillbaka igen. För soldaterna nu, det finns inte tid för dem att spika i marken, utan nej, de får hitta dem visuellt och så gå över minfältet. Det är det som de får göra, helt enkelt. För det är inte minorna i sig som är problemet, utan det är situationen som de befinner sig i. Vi har utbildat över 500 soldater i en sån här grundkurs nu, och tack vare er för första gången så börjar vi utrusta alla soldater. Extra stort tack till Mikael Tornving som har donerat pengar till oss, och extra stort tack till Krigshistoriepodden som har gjort en fundraiser till oss, och tack till Per, Mattis, Fredrik och Konrad. Den utrustningen som vi ger soldaterna, den är så billig som det bara går. Det är mycket 3D-printade saker och mycket hemmasvetsade grejer som vi ger till soldaterna. Hälften av all utrustning får vi gratis av volontärer. De donerar sin arbetstid och materialkostnad, men andra hälften behöver vi era donationer till. Vårt mål, det är ju att fortsätta utrusta allihopa. Och de här soldaterna, det är 19 soldater, så alla 19 har fått ett litet soldatkit för 250 kronor styck. Och sen så i grupperna har de fått 2 stycken PMEC per grupp, så 6 stycken för 400 kronor styck. Och lägg på lite kostnad för att bedriva utbildningen. Det är mycket material som vi förbrukar när vi gör våra övningar. Det är en väldigt materieltung utbildning. Så hamnar vi på ungefär 10 000 för att genomföra en sån här kurs, om vi vill fortsätta att ge dem utrustning också. Så ni som donerade efter ni såg vår förra video, här ser ni vad pengarna har gått till. Och det är så otroligt bra att vi nu har ett samarbete med Quartermaster for Ukraine. För när vi gjorde en sjukvårdsutbildning med dem, det är inte vad vi gör vanligtvis. Det är väldigt sällan som jag personligen utbildar i sjukvård. Jag är stridssjukvårdare i Försvarsmakten, men jag har inte så mycket skarp erfarenhet av sjukvård. Men den här gången, de behövde det, deras ordinarie övningsledare var inte där. Så vi körde lite Stop the Bleed med dem, och då identifierade vi lite brister i deras IFACs. Och på grund av samarbete med Quartermaster for Ukraine så kunde vi nu jättesnabbt bara komplettera dem så att de har den utrustning de behöver. Så det är super. Så, det var väl en uppdatering. Det är detta vi gör. Vi utbildar så ofta vi bara kan. I bästa av världar vill vi utbilda 6 dagar i veckan. Ibland blir det färre dagar när det händer mycket vid fronten. Då har inte de så mycket tid till utbildningen. Så att vissa veckor kanske det bara är 4 dagar i veckan. Men målet och kapaciteten är cirka 6 dagar i veckan utbildning. Och vi bara trycker ut utbildning till så många som möjligt. Så att tack så jättemycket för att ni tittar på videon. Och det kommer komma fler. Så ha det så bra.